Herr talman, fru kommissionär, ni är en av dem som tidigast engagerade er för David Isaks frigivning. Heder åt detta. Vår misströstan är ju gemensam. I 10 år har David Isak suttit fängslad i Eritrea, vidriga förhållanden, utan rättegång, för att han stod upp för demokrati och yttrandefrihet. Han är den enda EU-medborgaren som sitter fängslad för sina åsikters skull. En samvetsfånge. Vi har i det här huset alla ett ansvar att agera. Ett humanistiskt ansvar. Ett moraliskt ansvar. Att vi idag antar denna resolution är viktigt. Vårt budskap är kristallklart till Eritreas diktator. Vi glömmer inte. Vi kommer inte att tystna. Nu måste också EU agerar mer samfällt för att sätta press på regimen i Asmara så att Isak och hans medfångar friges. Omedelbart måste en delegation sändas till Eritrea och kräva ett möte med David Isak för att undersöka hur han mår fysiskt och psykiskt. Vi vet ju inte ens om han lever. Den tysta diplomatin, fru kommissionär, har misslyckats. Den har bara varit tyst. Och David Isaks tid rinner ut. Our appeal today must be free, David Isak. Thank you.